Är den tom? Då måste vi söka igenom ruinerna. Var försiktig.
varit den där som utplånade patrullen. Min pluton stred också mot en sån.
Va? En sändare från fienden? Då lyckades de ju lokalisera fiendens landstigningsplats. Vänta lite. Det är en liten strandremsa. Källviken nära ruinerna. Källviken är ett av mina hemliga smultronställen. Men det är inte särskilt lätt att hitta dit. Du kommer fatta. Hoppas vi kan få en bättre bild av vad vi står inför.